Tjenare på er! Välkomna tillbaka till BSB Homebrew. Mitt namn är Jonas. Ja, dagens film kommer att handla om ett litet paket som har kommit på posten. Vi ska ta detaljerna om paketet alldeles strax. Men först ska jag bara ta tillfället i akt och tacka alla nya som har kommit till kanalen. Jag tycker det är jätteroligt. Vi har precis snart nått 1800. Och när vi når 2000, då kan jag garantera er att det blir någon form av giveaway igen. För jag tycker liksom att ja, men det är lite roligt att liksom visa min uppskattning för er. Att, ja, att jag bryr mig, så att säga. Så att någon form av giveaway blir det. Men då går vi tillbaks till paketet som har kommit. Det tyckte jag var lite roligt faktiskt. För det var så här att för ett tag sedan då gjorde jag ju den här filmen med Napan, Grain to Glass. Ja, jag gjorde ut den lilla filmen där och det verkar som att den uppskattades en hel del i alla fall. Och jag satt och scrollade runt lite på Facebook och då såg jag en post från på hembryggningsgruppen där på Facebook. En post från en som heter Martin Hedberg. Han stod och bryggde öl samtidigt som han kollade på min film. Och då blir man liksom lite glad så att folk ja, bryr sig helt enkelt. Så att jag skrev i hans tråd och sa att ja, men, hör av dig till mig med din adress så ska jag skicka ner ett klistermärke till dig. Vilket han gjorde. Och då kom jag ju på att ja, men jag har ju faktiskt lite öl. Ja, den där ölen uppflaskad så att ja, jag skickar en sån till han också så får han liksom provsmaka hur den var och sådär. Så, ja, jag tror att han uppskattade den rätt så bra. Men hur som haver, vi går tillbaka till varför det kom ett paket då. Jo, Martin och hans fru. Martin han håller på med hembryggning och hans fru har en annan hobby som handlar om tryckeri. Och ja, nu har jag fått lite varuprover. Så vi får se vad det här innehåller. Så att, ja, jag är spänd. Jag vet på ett ungefär vad det är, men jag vet ju inte hur det ser ut. Så att vi tar fram kniven här och snittar upp det. Så får ni vara med och se vad det är för någonting. Ett litet brev. Antal visitkort från MH Design som de heter. Så tar vi och kikar ner i paketet. Dubbelplast. Ett litet paket med en smiley på. Vi tar och öppnar den alldeles strax. Och här har vi det som jag vet om. Oj, oj, oj. Här var riktigt snyggt. Här måste vi få se. Det är sådana här så kallade coasters. Ölunderlägg. Nu blänker det väldigt mycket så att från lamporna här, men det är min logotyp i alla fall. Riktigt stiliga. Det är någon plastbeklädd masonit, misstänker jag. Riktigt snyggt. 6 stycken sådana. Jag tar och packar upp dem här. Och nu kommer det roliga. Det är så här att skulle du, om du har en egen liten verksamhet med ja, hembryggeri eller någonting med en egen logotyp och så skulle vilja göra såna här, så vet jag att MH Design har ett erbjudande via mig. Så vi tar väl som så att vi gör så. Vi läser lappen först och sen öppnar vi det här lilla paketet. Sen får vi se vad det är för någonting. Vi ska se vad som står här. Det står så här. Goddagens. Tack för samarbetet mellan dig, mannen och mig. Martin och hans fru. Jag vet att Martin skriver till dig om 10% rabatt i en månad från att det du lägger ut videon. Eller så långt som lagret räcker. Och då har vi lite exempel på produkter som man kan
köpa här då. T-shirt för barn. Ordinarie pris 129 med rabatt 116 kronor. T-shirt vuxen, ordinarie pris 159 med rabatt 143 kronor. De här glasunderläggen, de kostar 19 kronor styck eller 114 för 6 stycken. Med rabatt så blir det 17 kronor styck eller 102 kronor för 6 stycken. En mugg, antar ett sån här kaffemugg eller temugg eller någonting. 129 kronor, ordinarie pris är 129 och med rabatt 116. En nyckelring, 37 kronor styck eller 4 stycken för 118 kronor. Rund eller rektangulär. Med rabatt 33 kronor eller 106 kronor. Sen står det om hemsidan www.mh-design.se. Alla länkar kommer jag lägga här nedanför. Och då kommer vi till den här med om ni skulle vilja göra sån här själv och, eller beställa. Ni får gå in helt enkelt på sidan. De här ölen, så har ni en rabattkod. Och den rabattkoden är, den sätter vi upp här. Vad stod det nu då? BSB Homebrew 10. Så BSB Homebrew 10. Då får ni 10% rabatt på de produkterna här. Nu vet jag inte om det är exakt de här som gäller. Eller om det finns andra grejer som ni kan få rabatt på också. Men det får ni göra upp med henne om då. Vi tar och kikar vad den här lilla paketet innehåller. Jag har som sagt inte en aning. Ja, vi slänger det där. Väl paketerat. Ja, en liten nyckelring. Vad trevligt. Då vet vi hur ungefär de ser ut också. Som sagt, det blänker väldigt mycket här på lamporna. Ja. Ja, hur som haver. Det är samma typ av material som i ölunderläggen. Alltså någon form av trä. Och sen är det tryckt på bägge sidor då. Så att det var riktigt tjusigt. Och så fick jag lite godis också. Som en bonus. Ja. Men med det sagt så är vi väl klara med dagens film. Jag kommer väl att köra någon uppföljning på mjöden här. Den står här i gästkammaren bredvid och bubblar på rejält. Så att, och sen kommer jag väl att slutföra den så kallade omröstningen om hur vi ska smaksätta den här mjöden i alla fall. Men BSB Homebrew 10. Så får ni 10% rabatt på MH Designs sortiment. Eller ja, det som... Ja, nu vet jag inte. Ja, ni får helt enkelt kontakta MH Design och vad det är för någonting ni vill ha då. Så att... Med det sagt så tackar jag för den här. Och tack till Martin och med fru då. För att jag får den här chansen att promota era grejer. Och ja, tack för de här prylarna. Det uppskattades jättemycket. Så ni får ha det så gött. Så ses vi. Hej!